Kristoffer da Grasa, välkommen till Sirius. Tack så mycket. Vad var det som lockade med Sirius och Uppsala? Först och främst det sättet de spelar, tränaren. Fått prata med honom och han har förklarat hur sättet de vill spela och det liksom passar mig perfekt. Mm. Beskriv dig själv som fotbollsspelare. Snabb, stark, bra på huvudet. Mm. Vad kan alla supportrar förvänta sig av dig när du gör debut här på Studan? Att jag är 100% varje match, det är väl det första och främst och sen därpå får vi se. Mm. Berätta, hur ser framtiden ut här? När ansluter du till laget? Jag hänger med Sirius till Spanien nu på måndag. Mm. Tack så mycket och välkommen till klubben. Tack så mycket.